Bollen på höger. Dra den på vänster. Vänster. Dra den på höger. Nej, lite svagt. Ja, jag spelar väldigt mycket fotboll i mitt liv. Både själv och med lag. Och jag älskar att träna liksom, och spela jättemycket fotboll. Och det är kul att lära mig nya saker. Och då har trixar varit sådär ganska enkelt att lära sig. Ja, man tycker liksom man ganska lätt att göra själv, liksom, träna på trix och sådär. Så det har jag nött också, liksom, att försöka liksom, lära mig nya saker. Och då har trix blivit så. Jag är ganska bra för att vara fotbollsspelare på trixar. Jag gjorde 16 008 en gång när jag var 11 då, i Kodja Cup. Då. Så det var mitt rekord. Det var väl exakt 10 år sedan jag gjorde det. Så det var väl bra när jag gjorde det. Liksom. Jag var glad då i alla fall. Det tog väl 2,5 timme kanske eller sådär. Så. Ja, det var kul då. Jag vann ju inte ens den här tävlingen, så jag kom ju bara 3, så glad är jag väl kanske inte för det då. Det som är mest effektiv och så här, det är väl nästan en vanlig balansfint eller tvåfotsdribbling. Sen är det klart att de här snygga fintarna som Neymar och de här gör är ju fina. Men jag gör inte dem så ofta, eller jag gör aldrig dem, ska jag säga. Så favoritfint, jag gillar den här gamla som jag och Concha gjorde i Arsenal. Det här är en så här är en stillastående. Så drog han den liksom touch och så drog han över sin spelare. Inte så effektiv, men snygg.